Albertus var en mångsysslare, både organist och pärlbrodör, men han är mest känd för sina kyrkomålningar. De finns i nästan 40 kyrkor runt om i Sverige och några av de bäst bevarade i Täby kyrka. Men vem var han egentligen, Albertus? Ja, forskning på senare år har visat att han kom från ett ställe som heter Immenhausen i Tyskland och flyttade till Stockholm så småningom då, när han fick överta en målarverkstad från en tidigare målare och hans hustru Anna, som han då konserverade, som han sa, konserverade änkan. Så han fick överta både hustrun och målarverkstad. Så på så sätt så hade han en bra start med sin verksamhet, kan man säga. Vad tycker du är mest intressant med just hans målningar? Ja, det är ju väldigt färgstarka målningar. Han hade ju förmåga att få fram uttryck i ansikten på dem som han målade. Han hade ju säkert då den lokala befolkningen som förebilder, så att han avporträtterade dem. Och förmodligen var det ju de då som hade betalat det hela. Och de var ju glada att få, ja, att de blev, kunde synas i kyrkan sen, helt enkelt. Man vet ju inte riktigt hur det bekostades, men säkert var det ju så att det var de rika bönderna här i trakten som betalade det hela. Det är lite svårt att veta, och så otroligt länge sedan. I Härkeberga kyrka finns det ju den här målningen som heter Livshjulet och som nu kommer tryckas på frimärke. Om du fick välja en av Albertus målningar, vilken skulle du välja att trycka? Ja, nu är det ju så att det finns faktiskt ett livshjul även här i Täby kyrka. Men tyvärr är inte det synligt längre, för det döljs av orgen. Men man kan se lite fragment av det bakom orgen. Men för min del så är det en målning, och det är Kristi himmelsfärd, som jag tycker är mycket speciell. När man enbart ser fötterna på Jesus som försvinner upp i himlen, och sen står de sörjande lärjungarna och Maria nedanför och tittar upp mot skyn där Jesus försvinner. Den tycker jag är väldigt speciell och suggestiv och liksom vittnar om stor fantasi hos Albert. Från alla originalmålningar i kyrktaken har motivet av livshjulet i Härkebergs kyrka valts ut för att trycka som frimärke. Under det senaste året har anställda på posten frimärken jobbat fram den design som ska tryckas i vår. Vi frågade Gustav, formgivare, hur det gick till när de hade fått uppdraget att göra Albertus. Vi lämnar förslag till det som heter designrådet, och de fattar sedan beslut om formgivningen. Men här sker själva layoutarbetet och originalarbetet. Är det mycket jobb? Med en frimärksutgåva är det ganska mycket jobb. Det brukar ta ett år ungefär från start till mål. Har du mött några svårigheter i just det här Albertus-projektet? Svårigheterna här var nog mest i att välja bild först, för det fanns så mycket intressanta bilder att välja mellan. Sen så gav det gav sig själv sen efter det. Så, när motivet har bestämt och Gustav gjort designen skickas Albertus vidare till gravören Lasse. Jag frågade honom hur han kände inför uppdraget att gravera Albertus verk. Nej, men hedrande. Och det är jättekul att få jobba med gamla motiv också så här, och försöka omvandla det till grafik eller gravyr då. Så att det är en utmaning det med. Vad är det svåraste med ditt jobb? Det svåraste är nog att göra porträtt. För då gäller det liksom att fånga uttryck och, ja, och fånga den här människan. Att sitta stilla på ett kontor och rista i en metallplatta kan verka rätt enformigt. Under sina 25 år har han fått gravera ofantligt många olika motiv. Jag frågade Lasse om han kunde ge mig exempel på motiv han gjort. Porträtt, det kan vara tecknade serier, det kan vara miljö, det kan vara, ja, andra aktuella händelser. Så att det är otroligt stimulerande. Jag tänkte, hur blir det när man blir gammal och ska göra gravyr? För jag menar, om man blir skakig på handen, så här, hur känner du inför det? Det har jag inte ens funderat på, men vi får se här. Då blir det väl spontana linjer i gravyren. Frimärksutgivningen sker den 26 mars och Albertus 500-årsjubileum firas också med lokala evenemang i Täby kyrka. För mer info se tabyforsamling.com.